Ja. Kammaren övergår nu till att debattera socialförsäkringsutskottets betänkande 1, utgiftsområde 10, ekonomisk trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning. Och debattreglerna framgår av talarlistan. Och därmed så går ordet då först till Mattias Vepse, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack fru talman för ordet. Idag debatterar vi socialförsäkringsutskottets betänkande SFU 1, utgiftsområde 10. Vi socialdemokrater deltar inte i beslutet utan utvecklar vår ståndpunkt i vårt gemensamma särskilda yttrande med Miljöpartiet. En fungerande sjukförsäkring är en viktig del av välfärden. På samma sätt som vi förväntar oss att skola, vård och omsorg ska fungera, så måste vi kunna lita på att vår sjukförsäkring finns där och ger oss den trygghet vi kan kräva när vi behöver det. Men sedan lång tid så vet vi att det inte är fallet. Sjukförsäkringen har inte gett alla den trygghet som den borde. Några har fått gå tillbaka till arbetet sjuka, andra har fått gå ner i arbetstid. Och innan vi socialdemokrater avskaffade stupstocken så tvingades svårt sjuka att söka nytt arbete eller i värsta fall försörjningsstöd. Regeringen har mot den bakgrunden tagit fram flera förslag för att återigen göra vår sjukförsäkring trygg och bättre fungerande. Jag är glad och stolt över att vi senare idag kommer rösta igenom ett antal förbättringar och förstärkningar i sjukförsäkringen, i sjuk- och aktivitetsersättningen och för äldre och för funktionsnedsatta. Under mandatperioden så har den socialdemokratiskt ledda regeringen inlett arbetet att göra sjukförsäkringen bättre. Vi har genomfört en lagändring vid 180 dagar som gör att färre får avslag idag, upp mot 90% vid samma tid som för ett år sedan. Och det är för att fler ska hinna få rehabilitering, fler ska kunna få bli friska. Och mer talar för att du kommer tillbaka till ditt arbete än innan du är sjuk än emot, så ska du få rätt till att fortsätta rehabilitering och rätt till sjukpenning. Det är slut på hittepåjobben. Vi har förändrat arbetsmarknadsbegreppet. En djup orättvisa som gjorde att Försäkringskassan inte behövde förklara vilka arbeten du förväntades klara av. En mer begriplig sjukförsäkring kräver faktiskt beslut som man förstår och kan acceptera. Under nästa år så genomförs den här lagen. Vi har förstärkt sjukförsäkringen som en del av pandemistöden, tagit bort vi har en karensersättning som möjliggjorde för vanliga arbetare att stanna hemma, också för den som inte kunde flexa bort. Vi har infört ett undantag för prövning i rehabiliteringskedjan om du har fått en inställd vård eller åtgärd på grund av covid-19. En förändring som kommer gälla hela 2020. Vi har genomfört utredningar, Claes Jansson och Samuel Engblom, med tydligt fokus på att vi ska genomföra de här förbättringarna. Och vi har jobbat med styrningen av myndigheterna. Nu går vi vidare och förbättrar sjukförsäkringen. Ökad flexibilitet vid prövningen vid dag 365. Förändrad arbetsförmågebedömning från 62 års ålder för sjukpenning. Mer flexibel förläggning av arbetstid vid deltidssjukskrivning som gör att det blir lättare att jobba med rehabilitering. Lättnader i sjukpenning för behovsanställda, alltså för de mängder av människor då som jobbar med osäkra anställningar, sms-anställningar, framförallt unga i kvinnodominerade yrken. De får också rätt till sjukpenning. Höjt inkomsttak i sjukförsäkringen från 8 till 10 prisbasbelopp. Vi förstärker sjukförsäkringen. Men vi utreder också karensersättningen för att titta på hur alla de som jobbar i yrken där man riskerar att bli sjuk ofta men inte har möjlighet att flexa bort sjukdagen ska få bättre förutsättningar. Fru talman, för några så kommer det här som en överraskning, men vi lever i ett klassamhälle. En av våra största orättvisor då är hur klass, kön, bakgrund fortfarande påverkar våra liv. Och särskilt hårt drabbas alla de som jobbar i ett yrke med fysiskt och tuff arbetsmiljö. Dagens regelverk i sjuk- och aktivitetsersättningen är en rest ifrån alliansåren. Den gör inte skillnad på en 34-åring eller en 64-åring. Kraven på omställning tvingar många gånger bort äldre från sina arbeten.
För den som är slutet av yrkeslivet och som inte får stödet tvingas därför att ta ut sin ålderspension tidigare. Det är orättvist och det bidrar till livslång fattigdom. Därför är förslaget om trygghetspension så viktigt. Vi behöver särskilda regler för äldre som har kort tid kvar i yrkeslivet. Det kommer underlätta för undersköterskan som har tagit hand om de äldre, men som på grund av tunga lyft, pressad arbetsmiljö, inte orkar hela vägen till pension. Det kommer göra att betongarbetaren som tappat arbetsförmåga slipper ta pension i förtid. Det kommer hjälpa sjuksköterskan och städaren. Det är en rättvis reform. Den är efterlängtad. Den träffar väldigt många i LO-yrken som hela sitt yrkesliv med sina kroppar byggt vårt land. Fru talman, vad står egentligen M, KD och SD för? Jag tror att vi är många som ställer oss den frågan. Tittar man på er gemensamma reservation som leder till ett budgetförslag då som vi ska ta ställning till här, så nämns ju inte sjukförsäkringen. Tittar man på era enskilda motioner så är det väldigt spretigt. Och Moderaterna avfärdar i stort sett alla förbättringar som vi nu genomför här idag. Föreslår miljardbesparingar på de allra sjukaste, nya karensdagar, avfärdar trygghetspensionen. Men samtidigt så står vi här idag och har bara ett förslag till beslut. Och det är ju det som Socialdemokraterna och Miljöpartiet la som förslag till riksdagen. Ni är ju faktiskt bara överens om en enda sak på vårt område, och det är ju en besparing. Ni drar ner på Försäkringskassans pengar som en direkt konsekvens av att ni gör livet mycket, mycket svårare för alla de småbarnsföräldrar som nu ska med egna pengar finansiera föräldraveckan, familjeveckan. Ni väljer dessutom att upprätthålla en djup orättvis men borgerlig princip i skattesystemet. Ni återinför funkisskatten. Så det leder ju till frågan, vem är det som styr den här koalitionen? Så berätta gärna för oss. Kommer stupstocken tillbaka? Kommer ni dra tillbaka våra ekonomiska förbättringar av ersättningarna? Berätta för landets äldre som jobbar och sliter med sin kropp men som inte längre klarar av att jobba ända fram till pension. Är det de som ska betala era skattesänkningar för de rika? Fru talman, avslutningsvis. Sjukförsäkringen är en del av vår välfärd. Den som är sjuk ska kunna känna trygghet, få stöd och rehabilitering. Vi betalar gemensamt och när vi behöver ska vi få ekonomisk trygghet med hjälp till rätt insatser. Inkomsten ska vara skyddad. Med förbättringar i den här budgeten förstärks inkomstbortfallsprincipen och många, många fler kommer få sin inkomst skyddad vid sjukdom. Det är en fråga om rättvisa, för man ska få det man betalar för. Men det är också en fråga om anständighet, för fattigdom gör ingen frisk. I regeringens budgetförslag tas stora steg framåt. Vi förstärker idag för hundratusentals människors ekonomi. Vi förbättrar försäkringsskyddet. Vi förstärker många funktionsnedsattas ekonomi genom höjt tak i bostadstillägget och grundnivån i sjukersättningen. Och vi tar bort funkisskatten. Och idag är jag både stolt och glad för att vi här i kammaren verkar överens om att vår socialförsäkring måste fungera bättre. Men vi vet att dessa förbättringar inte är givna för all framtid. Och därför så måste arbetet att förbättra välfärden fortsätta. Och för oss socialdemokrater så är det tydligt och klart. Och valet är enkelt. Vi sätter investeringarna i vår gemensamma välfärd före skattesänkningar för de som har allra mest pengar. Med det sagt så vill jag önska kansliets personal, till alla som har lyssnat, till utskottets ledamöter, fru talman, god helg och gott nytt år och tack för ordet. Tack så mycket för det. Och på Mattias Webses anförande har Julia Kronlid, Sverigedemokraterna, Hans Ekling, Kristdemokraterna och Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna, begärt replik. Och du går först till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Mattias Webse för anförandet, och jag satt och väntade på nästan att det här med funkisskatten skulle komma upp för att vi skulle kunna få möjlighet att ta replik på det så att alla får höra hur det egentligen ligger till. Men först skulle jag säga att jag tycker det är lite ohederligt av ledamot Webse att säga att vi nämner ingenting om sjukförsäkringen. Jag tror Webse har suttit ett tag i riksdagen nu och vet att det som nämns
är ju framför de skillnader som finns. Och att det står så lite, det är ju för att det är bara några små saker. Det är administrativa kostnader för familjeveckan och som skiljer sig. I övrigt är vi ju överens och vi står ju bakom och stödjer de här reformerna för sjukförsäkringen. Det borde väl vara någonting som Vepse tycker är bra. Istället för att säga att vi nämner inte sjukförsäkringen. Det är ju för att det inte finns några skiljelinjer där. Att vi står bakom de här viktiga reformerna. Och vad vi står i sjukförsäkringen. Ja, vi har ju under flera års tid i riksdagen har vi föreslagit en höjning av garantinivån i sjukersättningen. När Socialdemokraterna har röstat nej. Vi har föreslagit stärkt bostadstillägg när Socialdemokraterna har röstat nej. Vi har föreslagit förändringar i dag 180 som ni har röstat nej till. Och dag 365 när ni har röstat nej. Så ja, det är jättebra att det äntligen kommer reformer på det här i sjukförsäkringen. Men sen när det gäller funkisskatten. Detta är ju den enskilt största satsningen som vi gör i budgeten. Att stärka ekonomin för människor med sjuk- och aktivitetsersättning. Vi sänker skatten på 10 000 kronor i månaden. Vi höjer garantinivån med 1000 kronor i månaden. Och att då framställa det som att vi skulle införa någon ny skatt. Som att det skulle bli en skatteökning. Det stämmer ju inte. Bara för att vi inför ett jobbskatteavdrag. Det blir en liten, liten, liten skillnad. Men den stora skillnaden tas ju bort nu. Och ekonomin förbättras avsevärt för den här gruppen. Och det är väldigt viktigt att det kommer fram. Tack för det. Mattias Vepse, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman och tack Julia Kronlid för frågan eller inlägget här. Låt oss då börja i den lilla skillnad mellan att ha funktionsnedsättning, att vara sjuk och att då jobba. Ja, det är en liten skillnad, men det är en stor avslöjande inriktning på hur prioriteringarna då görs när man får chansen att styra. I det förslag till förvärvsavdrag som ligger från regeringen så handlar det om att sänka skatten lika mycket för alla. Plus att göra de här förändringarna för sjuk- och aktivitetsersättning och i bostadstillägget så att vi förstärker ekonomin för de mest utsatta i vårt samhälle. Men ni väljer ju ändå när ni får chansen i den här koalitionen att visa åt vilket håll framtida skattesänkningar kommer att gå. Och då är det ju precis som vi har, jag menar, 8 års alliansregering som har visat vägen att jobbskatteavdragen byggde ju in denna djupa orättvisa i systemet. Och det tycker inte jag är en liten skillnad, utan jag tycker att det är en stor, viktig, ett stort viktigt bevis i hur man gör sina prioriteringar. Det är också så att när man tittar i de förslag och den debatt som vi har här idag så är det ju så att vi debatterar vårt utgiftsområde och på punkt efter punkt så är det ju våra förslag som ligger på bordet. Det är våra utredningsförslag och det är vår regering som har lagt fram budgetförslaget och ni har valt att egentligen ställa er bakom det. Och det är klart att vi är tacksamt tar emot det stödet och tycker att det är viktigt. Men frågan är ju ändå till Julia Kronlid. Vem är det som kommer att avgöra framtidens socialförsäkringar? Är det Moderaternas karensavdrag eller är det Moderaternas borttagande av de här ersättningsnivåerna? Fortsatta prioriteringar på att sänka skatter för de allra rikaste? Tack för det, Julia Kronlid. Sverigedemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack fru talman. Ja, vad gäller prioriteringar så vill jag säga återigen att det här är ju en grupp som vi har prioriterat i den här gruppen. Det är en stor satsning och mycket resurser som läggs på att ta bort den här tidigare skillnaden i skatt. Sänker skatten med 10 000 kronor och höjer garantinivån med 1000 kronor. Det är en grupp som prioriteras i den här budgeten. Ingen ska tro någonting annat. Och vi får heller inte glömma att det är ju Socialdemokraterna som under de här snart två mandatperioderna har ju tidigare inte prioriterat sjukförsäkringen. Det är jättebra att det kommer nu i sista budgetförslaget. Men det är ju Socialdemokraternas styrning av sjukförsäkringen där man tidigare hade ett siffermål hur många som fick vara sjukskrivna som har lett till att utförsäkringarna har ökat lavinartat. Det är ju Socialdemokraterna nu som har ställt till det i sjukförsäkringen väldigt mycket genom styrningen. Sen är det jättebra att det kommer nya regelverk och reformer. Men kommer ni förändra styrningen så att det verkligen blir skillnad? Tack så mycket. Mattias Vepse, Socialdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack fru talman och tack Julia. Ja,
låt oss tala historia. Därför att ofta i de här budgetdebatterna så brukar det ju låta från Sverigedemokraterna att lägg fram förslag så röstar vi på dem. Lägg fram förslag på förbättringar i socialförsäkringarna, i välfärden, för de anställda på arbetsmarknaden så röstar vi för dem. Ja, men vilka är det då som ska lägga förslagen i en M-SD-KD-regering? Ja, tittar man på de enskilda budgetmotionerna som ni har lagt så är det ju besparing på besparing på besparing på besparing i miljardnivå klass på de allra mest utsatta i vårt samhälle. Vår historia är att vi har höjt taket i sjukersättningen. Vi gjorde det 2005 och 2006 inför valet. Vi har gjort det under föregående mandatperiod och vi gör det återigen nu. Det är en del av socialdemokratisk välfärdspolitik. Det är inget hittepå. Så låt oss gärna prata historia och ansvar och hur vi styr. Så kan vi återkomma efter valet med nya förslag för förbättringar. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Hans Ekling, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ni sätter välfärden framför skattesänkningar för de rikaste, sa riksdagsledamoten i sitt anförande. Låt mig då få påminna riksdagsledamoten om vilka var det som avskaffade värnskatten. Det var i alla fall inte vi som gjorde, utan det var en socialdemokratisk ledd regering. Det är viktigt när man håller på att prata om det här med funkisskatten. Alltså det är ett politiskt spin. Det finns ingen funkisskatt. Det som är sant är att ingen annan grupp får det bättre, större förbättringar med våran budget, KDMSD, än just de med sjuk- och aktivitetsersättning. Vi höjer garantinivån med 1000 kronor, vi sänker skatten med 850 kronor. Dessutom gör vi förbättringar av bostadstillägget. Sammantaget så innebär det att det finns flera personer som får upp till ett par tusen mer i månaden. Det är sanningen bakom detta. Att det finns en skillnad i beskattning, svar ja, det gör det. Och det beror ju i mångt och mycket också på den här regeringen vi har nu. Vi har en långtidsarbetslöshet som biter sig fast på en väldigt hög nivå. Ni skulle leverera Europas lägsta arbetslöshet. Det var löftet. Vi vet hur det gick. Vi ligger i den absoluta botten med Grekland, Spanien och Italien. All denna välfärd som vi pratar om här nu under detta utgiftsområde kom ju någonstans ifrån. Nämligen genom att folk arbetar, betalar skatt och avgifter. Det är en förutsättning för välfärden. Så att få folk i arbete, det är väldigt prioriterat. Det borde det även vara för den här regeringen som sitter nu. Min motfråga till riksdagsledamoten blir, om det här nu var så viktigt, och det tycker både jag och riksdagsledamoten, att vi höjer garantinivån. Varför röstade ni nej för ett år sedan när vi kristdemokrater la fram det i våran budget att höja nivån? Vad är det som har hänt under det här året? Eller var det ett nej bara för att säga nej? Eller har det hänt någonting under det här året som gör att just nu så lägger man fram det i sådana fall? För ni röstade nej för ett år sedan att höja garantinivån i sjuk- och aktivitetsersättning. Tack så mycket. Tack för det. Mattias Vepse, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman och tack för frågan. Om vi börjar ändå att titta på det förslag som låg på bordet här, riksdagens bord, så var det ju förstärkningar i 74 miljarders klassen. En historisk hög satsning på att få igång landet bortom pandemin. Och i det så låg stora satsningar på hela välfärden, på att förstärka i socialförsäkringarna, på att minska skillnaderna i vårt samhälle, på att öka rättvisan och anständigheten och jämlikheten. Men också för att se till så att vi byggde ut kunskapslyftet, matchningsprogram med arbetsmarknaden på arbetsmarknadsinsatser. Och på punkt efter punkt så har ju åtminstone ni anslutit er till delar av det och ni har gjort vissa begränsningar av de satsningarna som vi anser inte leder till att minska arbetslösheten eller sluta eller se till så fler kommer i sysselsättning. Det är ju också så att när man startar om ekonomin och när vi gör den här väldigt viktiga satsningen på att öka rättvisan och jämlikheten så har vi gjort bedömningen att det är helt rätt läge att de som har haft det allra tuffast och har det allra tuffast i vårt land ska få det bättre. Och för oss socialdemokrater har det inte varit en hemlighet att vi har velat genomföra förstärkningar för de som går på sjuk- och aktivitetsersättning eller inom ramen för sjukförsäkringen. Därför att det pågår ju har pågått en rad utredningar som jag själv nämnde i mitt anförande. Och det brukar ju vara så man gör stora förbättringar
i systemet. Att man utreder, man tittar, man gör prioriteringar från år till år och sen så lägger man förslag till riksdagen. I år så gjorde vi bedömningen att vi vid sidan av de här ekonomiska förstärkningarna också gick fram med en rad förbättringar i sjukförsäkringen och sjukaktivitetsersättningen. Så att det blir både bättre ekonomisk situation för de som finns i de här systemen, men också bättre och rättvisare system, kort och gott. Tack för det, Hans Ekling, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tycker att de förbättringar som görs nu inom sjuk- och aktivitetsersättningen är nödvändiga. De är bra. Det som förvånar mig dock, det är det här spinnet som man försöker göra med en funkisskatt, av det enkla skälet att det är oärligt. Det finns ingen sådan skatt. Det som förbryllar mig lite grann, det är den här regeringen som säger nu, man har suttit i 7 år i regeringsställning. Och nu säger man att nu ska man komma igång med att bryta utanförskap, få folk i arbete. Elakt skulle man kunna ställa frågan, vad har ni gjort i 7 år? En mer seriös undran, det är ju ändå det här kring arbetslösheten. Vi har entreprenörskapsforum som visar att 1,8 miljoner personer som skulle kunna vara arbetsföra är inte självförsörjande. Då måste man väl ändå prioritera, försöka lösa långtidsarbetslöshet och så vidare. Och det är där vi gör från KDM-SD-budgeten. Varför gör inte ni det? Varför satsar ni på extra tjänster när man vet att det är dubbelt så dyrt som de nystartsjobb som finns i vår budget? Tack. Tack. Mattias Webbs, Socialdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Hans Ekling, Kristdemokraterna, som glider över i ett annat budgetområde som ja, kammaren hanterade precis innan oss här, arbetsmarknadsfrågor. Men jag tänker så här att de förbättringar vi gjort för människor i kunskapslyftet, byggt ut historiska satsningar på kunskapslyftet, både vuxenutbildning i högskolor och universitetsplatser och inte minst någonting som ligger mig varmt om hjärtat i folkbildningen, har ju gjort att mängder av människor får en reell möjlighet. Men jag tror att det är också viktigt att se att vi orkar med att göra förbättringar för de som har det allra svårast ekonomiskt. Och ett sätt att göra det är att göra de här förbättringarna som vi har pratat om här i vår debatt i de sjukförsäkringssystem som vi har att hantera. Ett annat sätt är att öka investeringarna i välfärden med historisk satsning i antal miljarder som nu går ut för att förstärka skolan, vården och omsorgen. Och det är inget politiskt spin att när ni väljer att göra en skattesänkning så är konstruktionen precis på samma sätt som tidigare. Den slår hårdast mot de som inte har. Tack så mycket. Då var även det replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag valde att ta replik eftersom ledamoten i sitt anförande felaktigt påstår att med den budget som nu troligtvis vinner bifall i eftermiddag skulle införas en funkisskatt. Det kommer inte överhuvudtaget att införas någon funkisskatt. Det finns ingen funkisskatt. Och jag vet inte om det handlar om ohederlighet i argumentationen eller om det verkligen är så att ledamoten tror att det på något sätt skulle införas en funkisskatt. Jag förstår att det handlar om lite grann om att vi väljer i Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraternas budget att göra ett jobbskatteavdrag på 150 kronor i månaden för de som jobbar, just för att kunna komma till rätta med den långtidsarbetslöshet som vi ser har växt fram i Sverige under nuvarande regering. Men man ska ju komma ihåg att ledamoten sa ju även i sitt anförande att han var glad över att vi eftermiddag ska rösta igenom stärkt stöd till personer som har sjuk- och aktivitetsersättning. Det finns ju ingenting i det här utgiftsområdet och i den här budgeten som gör att villkoren på något sätt skulle försämras för dessa personer. Utan snarare är det ju så att det stärks oerhört mycket. Vi har hört tidigare i replikskiften att personer som har sjuk- och aktivitetsersättning, deras ekonomi stärks med 850 kronor per månad i sänkt skatt. Att vi då gör en skattesänkning, ett jobbskatteavdrag på 150 kronor för de som arbetar, det gör ju inte att villkoren försämras för någon annan, utan det är ju just för att stärka arbetslinjen och stärka. Tack så mycket. Tack för det. Mattias Webbs, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack Mattias Karlsson, Moderaterna. Det är väl
Nu tror jag blivit kallad lögnare och att jag vill föra med osanning här utav hela gänget. Nej, men du säger ju å ena sidan att det inte införs en funkisskatt, och å andra sidan så säger du att det då finns en skillnad i den här konstruktionen. Jag menar ju att det då blir en inriktning mot framtiden. Det är på det här sättet man gör sina prioriteringar. Det är på det här sättet som ni konstruerar ert jobbskatteavdrag. Vi valde en annan konstruktion och samtidigt så tog vi bort funkisskatten. Det är ju en stor skillnad. Och det är ju inte någonting som jag har hittat på. Utan ledamoten Mattias Karlsson erkände ju strax efter att han kallade mig för att jag hittat på, eller vad det nu var, att den här konstruktionen var sann. Jag ställer en fråga tillbaka då. Jag har ju tittat på den här gemensamma reservationen. Ni gör ju ett antal prioriteringar. Viktiga reformer. Men ni pekar ju faktiskt inte ut, Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna pekar ju inte ut socialförsäkringarna som något av de särskilt viktiga reformområdena. Och då blir ju frågan tillbaka då, det jag lyfte i mitt anförande här. Vem styr? Hur kommer det se ut i Sverige om olyckan är framme och ni vinner valet här om ett år? Eller under ett år? Blir det Moderaternas sjukförsäkringspolitik som vi sedan tidigare nu har kämpat med att förbättra? Så att folk får rehabilitering. Så att folk får ersättningar som går att leva på. Att den som är sjuk ska slippa hamna i försörjningsstöd. Eller hur kommer det se ut? Kommer det, de förslagen som ni idag röstar för, alltså våra förslag, kommer de att få ligga kvar? Så såg det ju inte ut 2006-2014, ärligt talat, Mattias Karlsson. Utan det var ju det första beslut ni tog. Det var ju att sänka taket i sjukersättningen. Eller hur? Tack så mycket. Mattias Karlsson i Luleå, Moderaternas slutreplik. Tack så mycket, för ordförande. Jag tror att det vore oerhört välgörligt ifall vi fick en ny regering som kan ta vara på de möjligheter som Sverige har. Men det är ju som att ledamoten inte riktigt förstår vad som händer och vilka utmaningar som vi ser utanför det här riksdagshuset. Jag tror att det vore välgörligt att ledamoten tog sig en tid att titta runt. Vi har extremt stora utmaningar som vi försöker lösa med den budget som vi nu har lagt fram. Bland annat så handlar det om jobbskatteavdrag som gör att vi kan få fler människor i arbete. Ledamoten flyter ju över till ett annat utgiftsområde när han gör gällande att en funkisskatt skulle uppstå på grund av att vi gör ett jobbskatteavdrag. Det är ju inte så, och det är min fråga till dig, ledamoten. Är det så att du tycker att det finns en skillnad mellan våra två förslag här idag? Tack. Mattias Webse, Socialdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack för de avslutande orden. Då tänker jag så här, att du säger själv då att ni ska knäcka långtidsarbetslösheten med den här skattesänkningen. Öka drivkraften för de som är allra sjukast, för de som är funktionsnedsatta, med 150 spänn. Och så vips kommer långtidsarbetslösheten att tyna bort. Då tror jag snarare att de här 80 miljarderna i kreditgarantier för gröna omställningen, alltså den industriella revolution som pågår i ledamotens hemlän och runt omkring, är viktigare politik. Och att se till som att sluta klyftorna som gör att människor hamnar långt isär och att polariseringen ökar och växer. Ja, men fortsätt då investera i billiga hyresrätter. Fortsätt då att investera i våra förortsområden. Se till så att vi får ett rättsväsende som fungerar, att en skola finns där när man behöver en utbildningsplats och så vidare och så vidare. Och nu vet jag också att på några av de här punkterna så är det ju våra förslag som vi idag ska rösta för. Men åter till vårt utgiftsområde. Jag tror inte att samhället blir bättre om man slår på de sjuka. Fler sjuka i fattigdom löser inga problem. Tack så mycket. Tack för det. Och då var samtliga replikskiften avslutade. Och vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är Martina Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, vi är här för att prata om den sjukförsäkring som vi har i Sverige. En försäkring som för mig är viktig, att den bygger på en omställning för den som är sjuk, att den får en möjlighet att kunna återgå i arbete. Det är viktigt för mig att den fortsätter att bygga på att vi ska hjälpa till med rehabilitering, att den ska ske tidigt, den ska ske snabbt och den ska vara rätt för den enskilda individen. Men det måste också bygga på att det finns ett förebyggande arbete.
för att människor inte ska bli sjuka. Det handlar ju både om mitt eget ansvar och min egen hälsa, men det handlar också om det gemensamma ansvaret som arbetsgivare och arbetstagare har, att se till att det finns en fungerande arbetsmiljö. Fokuset i arbetet måste vara samordning och tidig rehabilitering. Det tar alldeles för lång tid idag att komma igång med de första samordningsmötena. Det är inte... Problemet i sjukförsäkringen handlar inte om att det är otydligt vad som ska ske vid olika dagar i rehabiliteringskedjan, utan det är att vi startar arbetet för sent. Att människor tillåts vara sjuka länge. Sen behöver det förtydligas hur och vem som har ansvaret för att se till att rehabiliteringen sker. Talman, i vårt budgetförslag så har vi avsatt medel för att förstärka och bidra ytterligare till det arbete som Försäkringskassan har påbörjat för att ändra och utveckla sina arbetssätt så att man kan fokusera ännu mer på samordning och tidig rehabilitering. Det finns ett annat bekymmer som jag ser också, och det är samarbetet och den samverkan som finns mellan Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Att samordna och arbeta bra när man ser att här kommer det förmodligen behövas en omställning för den enskilda. Tidigt börjar det gemensamma arbetet. Men Arbetsförmedlingen behöver också hjälpa till och se till att den som inte har ett arbete men som är sjuk, att den personen får ett stöd att kunna bli frisk för att kunna ta sitt arbete. Så här behövs också en ökad samordning. Talman, tillbaka till rehabilitering och förebyggande arbete. Här krävs det också en utökad kunskap. Både hos hälso- och sjukvården och hos Försäkringskassan och andra inblandade myndigheter. Framförallt när det gäller psykisk ohälsa. Hur kan vi hjälpa de här personerna att komma tillbaka till arbetet på ett tryggt och säkert sätt? Här behövs det mer forskning, här behövs det mer kunskap, och här har Försäkringskassan påbörjat ett arbete. Vad för att få fram, vad är fungerande metoder? Den behöver bli flexibelt så att det inte är så stelbent som det är idag i hur många procent du behöver vara frånvarande för att du ska kunna nyttja någon av ersättningssystemen. När det gäller företagare så är det också väldigt viktigt att det finns en trygghet för dem att känna vilket stöd en företagare kan få om jag drabbas av sjukdom. Så här behöver vi verkligen se över om det inte vore bättre att till exempel beräkna deras SGI på den historiska inkomsten än det vi tror att framtiden kommer vara. För det är ganska svårt som företagare och sjuk att gissa vad framtidens ekonomi är. Då är det bättre att beräkna den på historien. Det tror jag skulle vara tydligare. Talman, jag tänker också nämna några ord om sjuk- och aktivitetsersättningen. Som är viktig att den inte bidrar till inlåsningseffekter för de personer som börjar sin yrkeskarriär kanske med aktivitetsersättning på grund av att man har någon form av funktionsnedsättning. Det gäller ju att se de här människornas möjligheter att också kunna ta ett arbete. Och det är någonting som behöver startas med en attityd redan när de här personerna går i skolan. Att det handlar inte om att man ska ha aktivitetsersättning eller finnas i någon form av daglig verksamhet, utan man kan få ett arbete på den reguljära arbetsmarknaden med stöd i vissa fall och i en förlängning kanske utan stöd. Men det gäller också att det här då kan finnas en flexibilitet så att man inte behöver vara rädd för att förlora sin ersättning om man provar att arbeta. Och även här vill jag se en flexibilitet i hur många procent det handlar om att jag provar att arbeta eller driva ett företag eller att studera. Så avslutningsvis, talman, så vill jag sammanfatta med att det är viktigt med tidig rehabilitering och samordning för att våra sjukförsäkringssystem ska fungera. Att Försäkringskassan behöver fortsätta det arbete som man har påbörjat för att se till att de här sakerna fungerar. Vi ska fortsätta diskutera och trycka på för att vi ska få ett bättre förebyggande arbete och att det ska vara en omställningsförsäkring. Jag hänvisar till vårt särskilda yttrande när det gäller budgeten och vill också passa på att önska alla som lyssnar och talman en god jul och ett gott nytt år. Tack. Tack och tack detsamma. Och på anförandet har replik begärts av Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja,
Tack talman och tack ledamoten Martina Johansson för anförandet. Några funderingar. När man ser på Centerpartiets förslag till budgetmotion, så när man tittar på satsningar så är det nästan enbart på skattesidan de befinner sig och nästan enbart riktade till lönsamma företag. Ledamoten Martina Johansson tar upp här om att funktionsnedsatta kanske behöver mer hjälp att få ett jobb på arbetsmarknaden. Vore det inte bättre att helt subventionera personer med funktionsnedsättningsanställning då, istället för att idag pumpa ut stora branschstöd till de som redan har jobb och som enligt alla bedömare inte ger ett enda nytt jobb utan bara klirr i kassan för till exempel restaurangkedjor som McDonald's. Ifall att man på riktigt är intresserad av att göra någonting åt den här situationen. En annan fundering är också, hur menar Centerpartiet som gång efter annan kallar de här förslagen som Vänsterpartiet har fått igenom i regeringens budget för bidragspolitik? Vad är det som är bidragspolitik med att vi, alla som jobbar, har avsatt en del av vår lön till våra gemensamma socialförsäkringar och när vi är sjuk så ska vi ha rätt till dem? Vad i det är bidragspolitiken menar Centerpartiet? Och varför avvisar man möjligheten för människor som har varit sjuk lite längre att kunna få en förlängning av sjukpenningen? Ska man mirakulöst bli frisk då, menar Centerpartiet? Eller hur är tanken att det här ska ske? Är det bara ord och floskler om att någon ska samordna det bättre? Eller tänker ni er att det ska ske på något annat mirakulöst sätt? Tack för det. Martina Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack talman och tack Ida Gabrielsson. Alltså, när det gäller personer med till exempel en funktionsnedsättning eller av andra bekymmer, andra svårigheter, behöver hjälp för att komma ut på arbetsmarknaden, så handlar det om att den här personen ska känna att jag har ett jobb att gå till. Där jag får möjligheten att bli anställd på egna villkor. För att jag som människa ska känna att jag har ett eget värde. Att då enbart utgå ifrån att det ska vara ett bidrag för att anställa den här personen, tycker jag visar, eller för mig betyder det, att inte den personen skulle kunna klara det överhuvudtaget själv. Utan det jag vill göra, det är att det behövs göra ett stöd. Jag kan behöva hjälp med utbildning, jag kan behöva hjälp med en handledning. Men jag måste ju också tro att den här personen faktiskt kan få en egen anställning med en egen lön. Som delvis kan finnas en subvention. Men det ska inte vara utgångspunkten att det på heltid ska vara en subventionerad anställning. Jag måste ju tro att alla människor har en möjlighet om man får rätt stöd. Det svarar lite också på det som för mig, när vi pratar om bidragspolitik, att vi inte förväntar oss att människor har möjligheter. Sen är jag fullt medveten om att det finns personer som inte kommer att klara en arbetsmarknad på helt på egen bevåg. Men det är ju inte majoriteten av de personerna som idag behöver hjälp ut på arbetsmarknaden. Utan väldigt många skulle klara det själva. Vad det gäller subventionering av stora företagare och hur vi ska se på de bitarna. Alltså, för mig så handlar det inte om att det är stora företagare som utnyttjar system. Utan för mig handlar det faktiskt om att ge människor chansen att få sin första anställning så att man kan få tjäna sitt egen värde, få tjäna sina pengar och i förlängningen ge en bra pension. Tack. Tack för det. Slutreplik, Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Talman, subventionerna ger ju då inte ett enda nytt jobb, utan då är det bättre att lägga medlen enbart på de som är arbetslösa, så att säga. Så vet jag inte om McDonald's-restaurangerna också känner sig kränkta då, över att de får bidrag och stöd och inte tror stå på sina egna ben. Själv har jag haft lönebidrag när jag var sjuk. Jag tyckte det kändes hemskt bra. Nu har jag klarat mig ända till riksdagen, så det kan lösa sig för oss också. Tro, tycker jag, det gör man i kyrkan, inte i riksdagen. Där agerar man. Och när det gäller sjuk- och aktivitetsersättningen så är det så att det är ingen omställningsförsäkring. Framförallt inte med sjukersättning, utan det är folk som har kroniska sjukdomar.
Och när det gäller dag 365 och de här tidsgränserna har vi sett rekordutförsäkringar och det är rekordsvårt att få sjukersättning idag. Så att ledamoten och jag verkar leva i lite olika verkligheter kring hur landet faktiskt ligger. Tack. Slutreplik Martina Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack talman. Alltså att subventioner eller att skattesänkningar som riktar sig till olika grupper inte ger ett enda nytt jobb. Det kan man se ur olika perspektiv. För mig handlar det också om att människor får ett jobb. Det ger skatteintäkter som också genererar till vår gemensamma välfärd. Och om jag var otydlig så menar inte jag att det är fel att det används, att du kan få ett lönebidragsstöd. Poängen för mig handlar om att det inte är det som ska vara huvudinriktningen. För att för mig handlar det om att huvudinriktningen ska vara att jag tror att alla människor kan. När man inte kan ska man få stöd. Och när det gäller utförsäkringar, så det jag sa i mitt anförande handlar om att vi måste börja arbeta med människor i tid så att du får hjälp att kunna komma tillbaka till arbete. Det är det viktigaste. Vi behöver tydliga hållhakar som gör att vi säkerställer att inte människor inte får stödet. Det är det handlar om för mig. Och det finns redan möjligheter idag att kunna göra individuella bedömningar. Tack. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat. Och då går ordet för anförande härnäst till just Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, under så många år har vi haft en illa fungerande sjukförsäkring i Sverige. Människor får inte det de har rätt till. Tusentals sjuka personer med funktionsnedsättning har kastats ut ur systemet. Samhället har tappat kontrollen över socialförsäkringarna och utförsäkringarna har skett på löpande band. För de drabbade har det här fått katastrofala konsekvenser. Hela liv har slagit sönder och för en del har ingen annan utväg än att ta sitt eget liv känns möjligt. Det är en enorm skandal och en stor skam för välfärdslandet Sverige. I juletider är tron på miraklens kraft att önskningar kan slå in och förhoppningar blir verklighet levande. Men i politiken handlar det inte om att tro, hoppas och önska. Vi som är förtroendevalda, valda av folket, att representera medborgarna, ska agera handlingskraftigt och inte blunda eller främst agera pratmakare. De löften vi ger ska vi genomföra. Jag har all förståelse för att många tappat tron på politiken efter alla år av försämringar. Politiker som säger en sak men gör en annan. För de politiska besluten som fattats har varit helt andra än de som utlovats i valrörelsen. Fru talman, Vänsterpartiet ska istället stå för det vi har lovat. Vi representerar våra väljare, inte oss själva. Vi kompromissar och är konstruktiva, men vi kräver ett politiskt inflytande för våra kärnfrågor om våra mandat krävs. Och det var någon som undrade här varför det här sker nu. Men då kan jag berätta och avslöja den hemligheten. Det är för att Vänsterpartiet för första gången i den här mandatperioden behövs. Och därför rustas också sjukförsäkringen upp nu efter årsskiftet. Utredningarna har förstås regeringen tillsatt, men de har funnits längre än de flesta. Och ersättningsnivåerna har man kunnat höjt hela tiden. Men nu är Liberalerna inte med längre och Vänsterpartiet behövdes i budgetomröstningen. Vänsterpartiet har ställt krav på förändring redan från start när försäkringen lades om. Och nu tas flera steg för en bättre sjukförsäkring. Trots att Centerpartiet valde att släppa fram en högre nationalistisk budget finns alla Vänsterpartiets förändringar om sjukförsäkringen kvar och de flesta börjar gälla i januari. Det är inte småsaker vi pratar om. Det handlar om följande. Fler än idag ska beviljas rätt till ersättning.
En ny trygghetspension införs så att äldre arbetskraft inte utförsäkras och tvingas till omställning. Taket höjs i sjukpenningen. Grundersättningen höjs med 1000 kronor i sjuk- och aktivitetsersättningen. Funkisskatten tas bort så att alla med sjuk- och aktivitetsersättning har samma skattenivå som andra löntagare haft det här året. Taket höjs i bostadstillägget till 7500 för alla. Dessutom kommer regeringen i vår att lägga fram vårt förslag om att höja ersättningen till de sämst ställda pensionärerna genom ett garantitillägg på upp till 1000 kronor skattefritt per månad till över 700 000 pensionärer. Fru talman, Moderaterna och Centerpartiet de kallar det här för bidragspolitik och fortsätter att genomföra ineffektiva skattesänkningar. Men Liberalerna de trumfar till och med Moderaterna i sin budgetmotion och lägger minst av alla partier på sjukförsäkringen. Sverigedemokraterna som så ofta talar om att sjuka har inte fått igenom en enda sak på sjukförsäkringen i den gemensamma reservationen med M och KD. Endast vänsterreformerna är som nu kommer att genomföras. M och KD och SD sänker istället skatten igen endast för de som för tillfället jobbas. Och därför skapas en ny straffskatt för landets sjukpensionärer. Det är illa. Det är kanske inte så märkligt att högern är emot en förstärkt sjukförsäkring. Det ska löna sig att arbeta, säger de, men de begriper inte att en fungerande socialförsäkring dit alla som jobbar avsatt en andel av sin egen lön är ett av de viktigaste systemen om vi ska ha starka och trygga löntagare i Sverige. Istället har den importerat en amerikansk arbetslinje där löneutvecklingen hålls nere. Istället för starka omställningsförsäkringar och kraftfull jobbpolitik har politiker agerat för att göra löntagare otrygga och fattiga genom rekordlåga ersättningsnivåer. Många får inte ens rätt till den låga ersättning som finns utan tvingas i bästa fall försörja sig på anhöriga eller socialtjänsten. Istället har skattesubventioner och branschstöd till redan lönsamma företag i mångmiljardsklassen genomförts. Centerpartiets nedsättningar av arbetsgivaravgiften gynnar främst de stora kedjorna i restaurangbranschen och kostar mer än de flesta reformer som nu genomförs inom sjukförsäkringen. Samtidigt som det enligt deras eget finanspolitiska råd med flera inte skapar ett enda nytt jobb. Fru talman! Alliansen genomförde 2008 dagens system. De steg fram som den nya tidens helbrägdgörare som till skillnad mot för Sveriges samlade läkarkår, medicinska expertis och rådande forskningsläge genom ett trollslag kunde bota hela 90 000 sjuka. Enligt den nya lagen och kassans kriterier utförde rehabkedjan rena miraklerna. Lama kunde inte bara resas upp och gå, utan enligt myndighetens bedömning kunde man ta vilket jobb som helst eller ett så kallat normalt förekommande arbete på arbetsmarknaden. Det var bara att lägga manken till och välja glädje. Upp och stå. Fru talman, tillsammans med S och MP tog Vänsterpartiet bort den bortre tidsgränsen, den så kallade stupstocken. Alliansen och Sverigedemokraterna gav inte upp i första taget utan röstade för att återinföra stupstocken så sent som 2017. Och fortfarande idag, trots facit i hand, är det flera partier här som vill återinföra den. Men tyvärr var inte miraklernas tid förbi för att vi bytte regering. S- och MP-regeringen införde 2015 mål om antal sjukdagar och då fyrdubblades avslagen utan att någon lagändring gjordes vid dag 180 och dag 365. Under brinnande pandemi blev det rekordmånga utförsäkrade. Nu ska målen tas bort. Vänsterpartiet KU-anmälde och ställde krav på regeringen och därför uppdaterades regleringsbrevet i våras. Nu har regeringen lovat Vänsterpartiet att ytterligare förändra i regleringsbrevet så att Försäkringskassan ser till att ge den som är sjuk också rätt till ersättning och att inga mål om låga sjuktal ska finnas. Fru talman, folk blir inte friskare utan sjukare av den behandling som systemet utsätter dem för. Att inte bli trodd är höjden av förnedring. Det är så man tillintetgör en människa.
Tänk att det skulle behövas en pandemi för att fler politiker skulle börja förstå att sjukdom eller funktionsnedsättning, det är inte något man väljer utan något man drabbas av. Idag är man frisk, imorgon kan det vara du eller jag som blir sjuka. Vänsterpartiet har tillsammans med alla er som är aktiva i olika upprop, fackförbund för att förändra sjukförsäkringen, baxat regeringen och andra partier framför oss. Jag vill tacka er så enormt mycket. Ni ska veta att det är ni som har gjort hela skillnaden. Men nu behöver också de som utförsäkras genom åren ges upprättelse, ekonomisk ersättning och få sin SGI tillbaka. Det finns mycket kvar att göra. Vänsterpartiet föreslår att karensdagen ska avskaffas. De starka, skarpa tidsgränserna behöver tas bort och rehabiliteringskedjan måste bli individanpassad och realistisk. Läkarintyg ska gälla och den som är kroniskt sjuk eller har en funktionsnedsättning måste få rätt till varaktig ersättning. Därför behöver de redan utredda förändringarna av sjukersättningen läggas fram av regeringen senast i samband med vårändringsbudgeten. Idag hänvisas man till Arbetsförmedlingen men får där höra att man är för sjuk för att få hjälp till jobb. Men på Försäkringskassan anser man att man är frisk som en nötkärna. Så ska det inte få fortsätta. Det ska Vänsterpartiet se till. Fru talman, det är vi löntagare som själva betalar för sjukförsäkringen med vårt avstådda löneutrymme. Det här är vår rätt. Det är ingen allmosa. Vi har förtjänat det. Vänsterpartiet vill höja ersättningsnivåerna brett i både sjukpenningen och sjuk- och aktivitetsersättningen. Vi är det enda partiet i riksdagen som år efter år tar bort straffskatten för alla sjuka och arbetslösa i vår budget. Fru talman, Sverige kan bygga starkt igen om den politiska handlingskraften finns. Människors trygghet är politikens ansvar, vårt ansvar. Vi ska steg för steg, reform för reform, se till att vi återigen får en fungerande sjukförsäkring. Vänsterpartiet kommer att fortsätta att ligga på till dess att alla förändringar är genomförda. Det pågår inte längre en tävling om vem som är bäst på att jaga sjuka. Det märker man här i kammaren. Nu är det istället de som försvarar en orättfärdig sjukförsäkring som är lite pressade. Och det kan de ha. Jag hänvisar till Vänsterpartiets särskilda yttrande. Nej, förlåt. Jag yrkar bifall på reservation. Vi har en reservation om målet, så att jag yrkar bifall på den och hänvisar till vårt särskilda yttrande. Tack för den. Notera reservation 2 då under punkt 1. Då går ordet för anförande härnäst till Bengt Eliasson, Liberalerna. Varsågod. Fru talman, Liberalerna lägger idag understryker att Liberalerna lägger fram en egen budget och en reformagenda som ger Sverige en stark kunskapsskola för alla som rivstartar arbetet med att betala av den integrationsskuld som allt för länge har tillåts växa och som ger förutsättningar för Sverige att bli världens första klimatneutrala välfärdsland. Därtill så tillför vi en kraftig förstärkning i hela rättskedjan. Vi stärker arbetslinjen i bidragssystemen. Vi sänker skatten på arbete och sparande och stärker svensk innovations- och företagsklimat. Fru talman, det är positivt att riksdagens beslut om ramarna för statens budget 2022 innebär en något mindre rödgrön politik för Sverige. Inom viktiga områden så genomförs kursomläggningar i liberal och borgerlig inriktning. Och det välkomnar vi. Samtidigt så finns det inslag i det här budgetförslaget som har vunnit riksdagens gillande så här långt. Som Liberalerna inte har ställt sig bakom. Och eftersom riksdagsmajoriteten i första steget av budgetprocessen har gett budgetpolitiken en annan inriktning än den som vi liberaler önskar så avstår vi från ställningstagen när det gäller anslagsfördelningen inom utgiftsområde 10. Liberalernas förslag inom det här utgiftsområdet som vi nu debatterar i SFU 1 så
är en del av vårt budgetalternativ som är en helhet och som inte kan brytas ut. Värt att notera det är att vi fullt och fast står bakom de förändringar och förbättringar som ligger även inom det här budgetbeslutet och inom det här betänkandet. Fru talman, under mandatperioden så har Liberalerna inom ramen för de tidigare regeringssamarbetet drivit regeringen framför sig i arbetet att bland annat återställa den hårt angripna LSS-lagstiftningen och säkra alla människors möjlighet till en dräglig vardag. En utredning som Liberalerna drev igenom i januariavtalet om statligt huvudmannaskap det är tillsatt och förslag väntas i mars 2023. Tyvärr med lite för klena direktiv och tyvärr med lite för lång utredningstid. Vidare så har utredningen stärkt rätt till personlig assistans tillsatt och också levererat och har varit på remissrunda. Den utredningen har regeringen redan indikerat att man har för avsikt att gå vidare med utredningens förslag. Och det är väldigt, väldigt glädjande, för det är en av de bästa utredningarna i det här området som har kommit fram. Och det är inte så konstigt eftersom vi liberaler var med och också såg till att direktiven blev utmärkta. Det är glädjande att regeringen har vunnit lärdomar från tidigare samarbeten. Men vi finner det rätt anmärkningsvärt, fru talman, att regeringens budgetförslag inte kommer räcka till för att finansiera de reformer i utredningen som man faktiskt ställer sig bakom. Just om stärkt rätt till personlig assistans. Regeringen lägger sig, fru talman, på den längsta tänkbara genomförandetiden med två riksdagsval emellan. Och den lägsta finansieringen för att räcka till för ett genomförande. Det är anmärkningsvärt. Liberalerna, vi accepterar inte detta. Där regeringen förhalar ett införande och undanhåller en tillräcklig finansiering så lägger Liberalerna i vårt budgetförslag en säker, fast finansiering där förslagen kan bli verklighet inom kortast möjliga tid. Fru talman, för att livet ska kunna fungera för den som är i behov av personlig assistans så krävs det att det finns en trygg och fungerande assistansersättning för de som arbetar inom assistansen. Det är av stor vikt både för de som nyttjar personlig assistans, de som arbetar inom den och de seriösa aktörer som verkar inom systemet att det finns långsiktiga ersättningar och förutsättningar. Konkret så innebär det att det som kallas schablonbelopp, alltså den ersättning som staten betalar ut enligt socialförsäkringsbalken varje år, ska beräknas och fastslås, räknas upp på ett sätt som gör att en skälig löneökning är möjlig. Det här, fru talman, det är en av de få löner i Sverige som regeringen sätter ensam utan några som helst fackliga förhandlingar eller möjligheter till förändringar. En sån löneökning gör det möjligt att behålla kompetent personal längre, vilket i sin tur är det värt att satsa exempelvis på vidareutbildning av anställda och goda anställningsvillkor. Anställda som är kvar längre i tjänst har bättre förutsättningar att bygga relationer med den individ som de arbetar för, vilket stärker kvaliteten på den assistans man får. Och detta, fru talman, det är ju grunden i den personliga assistansen. Inte den som jobbar, utan den som faktiskt är den anställande parten. Fru talman, trots de här fördelarna så väljer regeringen att endast räkna upp schablonbeloppet med 1,5%. Det betyder att Sveriges assistenter, personliga assistenter nästa år kan räkna med 1,5% lönehöjning max. Oavsett vad övriga arbetsmarknaden får. Det är betydligt mindre ökning än den regeringen gjorde i föregående års budget som förhandlades med oss liberaler och där vi istället ökade schablonbeloppet med 3,5%. Det här tillskottet kommer att förbättra såväl möjligheterna för god kvalitet som jag nämnt, arbetsvillkor och annat för de personliga assistenterna.
Schablonbeloppet är en viktig del för en stabil assistans, för levnadsvillkoren och för livskvaliteten för väldigt, väldigt många människor. Liberalernas mål är att schablonen ska följa andra jämförbara omsorgsyrken. Och i vårt budgetförslag så höjer vi det 3,5% per år framåt i tiden. Vi är det parti som satsar mest, allra mest, på funktionshinderpolitiken inom LSS-området. Fru talman, Liberalerna lever och andas funktionshinderpolitik. Det är tydligt i det här årets förslag till budget och det kommer vara tydligt i många år framöver. Av bland annat detta skäl så deltar Liberalerna som sagt inte i beslutet kring budgetförslaget som ligger på riksdagens bord utan hänvisar till vårt särskilda yttrande. Och med det, fru talman, så skulle jag vilja tacka både talmanspresidiet, utskottsledamöter, utskottskansli, kammarkansli och åhörare för det gångna året och också tillönska god helg god och ett godare gott nytt år. Nästa år utan pandemieffekter. Tack. Tack, och vi önskar detsamma. Och då går ordet för replik till Ida Gabrielsson, för replik har begärts. Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, och tack så mycket Bengt Eliasson som redogjorde för väldigt intressant och bra funktionshinderspolitik här. Men utgiftsområdet om sjukförsäkringen då, där ser det lite tråkigare ut om man kollar i Liberalernas motion. Det är alltså de som lägger minst på sjukförsäkringen av alla partier i riksdagen. Så det stämmer inte helt där som Bengt Eliasson sa att de stod bakom alla förbättringar. Inte om man tittar i tabellen här. Då föreslår Liberalerna en till karensdag. Vid dag 15 ska man ha en sån. Liberalerna, de vill återinföra, skriver de, en bortre tidsgräns i sjukförsäkringen, stupstocken alltså. Liberalerna avvisar regeringens förslag om höjt tak i sjukpenningen. Liberalerna avvisar regeringens förslag om särskilda regler i sjukersättningen för pensionärer. Liberalerna avvisar regeringens förslag om beviskravet vid dag 365 i sjukförsäkringen. Och Liberalerna vill slopa kvalificeringsreglerna för flyktingar i sjukförsäkringen. Så det var mest försämringar där, vad jag kunde se i alla fall. Det område som ni sparar mest på i er budget är alltså sjukförsäkringen. Och min ärliga fråga då är till Bengt Eliasson, att om man värnar om personer som är sjuka och med funktionsnedsättning, vill man inte då också att de ska få rätt till ersättning och att de ersättningarna ska vara bra och rättvisa? Kommer Liberalerna och Bengt Eliasson rösta emot de förslag som sen kommer att ligga på riksdagens bord om att det ska bli lättare att få sjuk- och aktivitetsersättning? Eller kommer Liberalerna att ändra sig då och inte göra som man har gjort här med sjukpenningen och ställa sig bakom de förslagen som Vänsterpartiet och regeringen sen kommer att lägga fram? Tack. Bengt Eliasson, Liberalerna, varsågod. Tack, fru talman. Tack, Ida Gabrielsson, för frågorna. För att inse vad det är vi vill göra så går det inte bara att titta i tabellverket över det här utgiftsområdet. Man måste också titta över hela socialförsäkrings- och hela sociala området. Vi lägger en lång rad förslag som är till för att stödja och hjälpa människor både i sjukskrivning, före sjukskrivning och efter sjukskrivning. Vi lägger kraftfulla förslag om ett reformerat arbetssätt för Försäkringskassan, närmare samarbete med hälso- och sjukvården, att sjukförsäkringen ska vara aktiv, att den ska vara anpassad efter det som man är sjukskriven för, med mera, med mera, med mera. Vi vill utveckla en ny insats som heter individuellt stöd och vägledning, där man faktiskt följer den sjukskrivne också genom sjukskrivningsprocessen, så att man inte hamnar i en sjukskrivningssituation bakom stängda dörrar och neddragna gardiner i ensamhet. Det där är en lång rad insatser. Det är några av de insatser vi vill se för att man faktiskt ska kunna rehabiliteras tillbaka till arbete för de som
är sjukskrivna och habiliteras i sin situation när man har sjuk- och aktivitetsersättning av något mer kronisk karaktär. Alla insatserna måste ses som en helhet. Vi lämnar inte någon efter, utan vi tittar hellre på helheten i en människors situation. Att bara sjukförsäkra bort människor från arbetsmarknaden är inte rimligt. Vi har varit där i vårt land och dit vill vi inte tillbaka. Tack. Tack för det. Slutreplik, Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Men ärlighet var väl ändå längst kanske, för att jag tyckte mig höra att ledamoten sa att alla de här förslagen som lades fram av regeringen var bra och att man stod bakom dem. För det var ju ändå 9,6 miljarder man inte stod bakom utav de förslagen, och det tycker jag att man måste ändå berätta om det då. Men då har vi fått lite mer klargjort vad Liberalerna vill. Men det är ju så att rekordfå idag har fått rätt i sjukförsäkringen. Det är alltså väldigt få som får sjuk- och aktivitetsersättning. Och det måste man ha om man har en funktionsnedsättning. Man måste få rätt till det då. Det är så att 4 gånger så många har utförsäkrats vid tidsgränserna. Och då är det de här regeländringarna som man behöver göra för att det inte ska vara så. Det spelar ingen roll att man pratar fint om andra saker, utan det är de här sakerna som behöver till. Och då frågar jag om Bengt Eliasson framåt kommer att stödja de förändringar av sjukersättningen, nej, om rehabilitering och att man enklare ska få sjukersättning som, nej, kommer att läggas fram. För det. Då går ordet för slutreplik till Bengt Eliasson, Liberalerna. Varsågod. Tack fru talman och tack återigen Ida Gabrielsson. Avstämningsperioden inom sjukskrivnings under sin sjukskrivning är oerhört viktigt. Att vara ha en aktiv del i både sin egen sjukskrivning och att arbetsgivare, att andra parter, inte minst hälso- och sjukvården, är väldigt aktiva i sjukskrivningsprocessen är oerhört viktigt. Och då behöver man också fasta avstämningspunkter. Detta är jag helt övertygad om. Att kalla det för stupstock, att kalla det för utförsäkringstillfällen, ja, det är möjligt att det regelverk som har hjälpt, inte minst under innevarande 8 åren, de gångna 8 åren, faktiskt har varit så. Och det ser vi effekten av. Det är ju inte det vi vill ha. Det är ju det jag försöker säga. Vi lägger en lång rad aktiva förslag för att det ska bli en mänsklig sjukskrivning, men en sjukskrivning som leder tillbaka till sitt normala dagliga liv. Tack för det. Och då var replikskiftet med anledning av anförandet avslutat. Och ordet för anförande går till Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman. Miljöpartiet har tillsammans med Socialdemokraterna inlett reparationerna av revorna i sjukförsäkringen. Det har vi gjort tillsammans. Vi har gjort regelverket mer mänskligt. Vi har gett bättre förutsättningar för deltidssjukskrivna. Vi har gett rimligare förutsättningar för de av oss som är sjuka och närmar sig pensionen. Och det här är bara för att nämna några exempel. Fru talman, alla individer som är beroende av en dåligt fungerande försäkring vill inget annat hellre än att ha en förbättring av läget. Så vill också jag och så vill också mitt parti. Samtidigt så vill jag understryka att det finns en viktig poäng med att metodiskt ta en sak i taget. Att skynda långsamt för att få en förankrad process som ska hålla. Jag är därför väldigt tacksam för, även om man gärna vill se förändringar här och nu, att vi har gjort ett gediget arbete via utredningar, via remisser, beredning och genomförande av förslag från sjukförsäkringsutredningen. Och det är ju faktiskt så att riksdagens partier ställer sig bakom de förslag som den tidigare regeringen presenterade i sin budgetförslag på det här området. Men vi i Miljöpartiet, vi vill så mycket mer.
Vi har tagit fram ett program för social rättvisa. Och där har vi flera förslag för hur vi ser och de verktyg som vi vill använda för att människor ska få ihop sitt dagliga liv och för att vi ska kunna skapa en trygghet i ett samhälle med växande klyftor. Ett av förslagen, fru talman, är ett mer sömlöst trygghetssystem. På sikt vill vi slå samman A-kassa, sjukförsäkring och försörjningsstödet till ett gemensamt trygghetsförsäkring som också ska skötas av en och samma myndighet. På så sätt undviker vi att människor bollas fram och tillbaka mellan olika myndigheter. Ett annat handlar om att vi vill avskaffa karensdagen och därför gott. Att regeringen fortsätter med undantaget under pandemin, det tycker vi är väldigt bra. Men Miljöpartiet anser att karensdagen ska tas bort helt även framöver. Ett viktigt skäl till det här är ju att vi som arbetar har olika möjligheter att jobba hemifrån när man är lite småkrasslig. För människor som jag, som i grund och botten arbetar i vård- och omsorgsyrket, så är det väldigt svårt. Karensdagen riskerar även att personer med sämre ekonomi faktiskt går till jobbet ändå. Och den tiden som kommer när corona inte är ett stort problem längre så kan det bidra till ökad smitta på arbetsplatser och försämrad hälsa hos den som trycker undan sitt behov av att vara hemma, att tillåta sig att vara sjuk och att vila. Ett tredje förslag handlar om att ingen ska nekas sjukpenning för tid som hen redan varit sjukskriven. Vi anser att det är helt absurt som det är idag. Att en person som är sjuk går till en läkare som håller med om detta, instämmer i behovet av sjukskrivning och skickar ett underlag till Försäkringskassan. Om Försäkringskassan då inte godtar detta, antingen för att inte håller med om bedömningen eller för att läkaren underlag och intyg inte är tydligt nog, så finns risken att Försäkringskassan helt enkelt inte godkänner sjukskrivningen. Det kan innebära en katastrof för den enskilde. Dels det tuffa i att inte bli trodd för sin egen del, men även utifrån läkarens bedömning. Men också att bli helt utan pengar till försörjningen. Och ibland kan ju det här ha varit en ganska så lång period som har förflutit. Att människor ska bära den här oron, det är inte rimligt. Och det är många som har beskrivit oron för Försäkringskassan. Oron för att inte bli trodd skapar en väldigt stor stress. Och det är ju inte minst besvärligt för dem som är sjukskrivna på grund av stressrelaterade sjukdomstillstånd och som riskerar att bli ännu sämre. Fru talman, jag är ju ersättare här i riksdagen och jag har 3 månader kvar på mitt vikariat. Och när den här perioden är över, då kommer jag gå tillbaka till mitt jobb som sjuksköterska. Där möter jag barn och unga med funktionsnedsättningar. Men jag möter också vuxna. Och den här sista tiden, då har jag verkligen funderat, vad kommer jag kunna säga till dessa individer? Hur kommer jag kunna förklara att en situation som ekonomiskt är ganska så tufft riskerar att fortsätta bli tufft? Med M, KD och SDs budget så har vi återigen en situation där vi gör skillnad på människor. Sjuk- och aktivitetsersättning är ersättningar man beviljas för att man inte bedöms kunna arbeta på den ordinarie arbetsmarknaden. En högre skatt för det med sjuk- och aktivitetsersättning med motivet att det ska löna sig att arbeta blir snarare en bestraffning för att man inte kan arbeta. Det är många där ute som bara får ungefär 10 000 kronor att leva på, och det här innan skatten är betald.
Det är inte så lätt att leva på den summan. Det är inte så lätt heller att känna sig fullt delaktig i det samhället vi lever i. Man kan ju fråga sig vilka normer och värderingar det är som ligger till grund för att man inför ett jobbskatteavdrag som blir en ny orättvis skatteklyfta för det som har sjuk- och aktivitetsersättning. Fru talman, eftersom riksdagsmajoriteten i det första steget av vår budgetprocess har gett budgetpolitiken en helt annan inriktning än den vi önskar, avstår vi från ställningstagande när det gäller anslagsfördelningen inom utgiftsområde 10. Vårt budgetalternativ beses som ett sammanhållet paket där inte någon eller några delar kan brytas ut och behandlas isolerat. Tack. Tack för det. Då går ordet härnäst för anförande till Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag vill börja med att yrka bifall till det här betänkandet. Samhällets utgifter för sjukfrånvaron är mycket höga. I spåren av covid-19 har sjukfrånvaron ökat markant och har inneburit en exceptionell situation som har ställt krav på exceptionella åtgärder. Vi moderater har varit drivande bakom viktiga åtgärder såsom slopandet av karensavdrag och en utökning av den förebyggande sjukpenningen för riskgrupper. Det har varit nödvändigt för att stoppa smittspridningen och skydda särskilt utsatta grupper. För att samhället ska stå starkt när en ny kris slår till så har det varit viktigt att de här tillfälliga åtgärderna har rullats tillbaka. Ur individens perspektiv leder sjukfrånvaro till sämre privatekonomi och en lång frånvaro från arbetslivet leder ofta till färre sociala kontakter i vardagen. Utanförskapet är både ekonomiskt och socialt. Effekterna kan vara stora i nästa generation. Barn till föräldrar som är långtidssjukskrivna tenderar att själva bli sjukskrivna i högre grad än andra. För oss moderater är det självklart att samhällets insatser ska riktas på att förebygga sjukskrivningar och hjälpa människor tillbaka till arbetslivet. Den som är sjuk eller skadad och inte kan arbeta ska självklart ha rätt till ersättning, vård och rehabilitering. Men den som har eller får tillbaka sin arbetsförmåga måste alltid få stöd och hjälp att komma tillbaka till arbete. Långa sjukfall är naturligtvis ibland oundvikligt för den enskilde och sjukförsäkringssystemet ska då ge trygghet i att den som är sjuk ska få stöd. Men om de långa sjukfallen ökar totalt sett så skapar det många problem och risker. Fru talman, psykiatriska diagnoser är sedan 2014 den vanligaste sjukskrivningsorsaken. För att motverka en utveckling mot allt fler och allt längre sjukfall i psykiatriska diagnoser så måste stödet vid psykisk ohälsa förbättras och kunskapen om sjukskrivningar på grund av detta behöver ökas. Frågor om hälsa och arbetsförmåga är komplicerade och mångfacetterade. Situationen kompliceras ytterligare dessutom vid de psykiska diagnoserna. Det är trots allt lättare att bedöma ungefär hur lång tid det tar för ett brutet ben att läka och hur arbetsförmågan påverkas därav. Bedömningarna är ju betydligt svårare för de psykiska sjukdomarna. Särskilt tydligt blir detta när man väger in den psykosociala arbetsmiljöns samverkan med psykisk ohälsa.
Många beskriver en situation där pressen från den dåliga psykosociala arbetsmiljön blir för stor och skapar en svår stressreaktion. Eftersom psykisk ohälsa till stor del är individuell så finns det en rad parametrar och faktorer som alla bidrar till rehabiliteringen. Moderaterna är positiva till flera av de förslag som den statliga utredningen En trygg sjukförsäkring med människan i centrum har presenterat. Bland annat behovet av tydligare krav på tidigare insatser vid psykisk ohälsa. Det är dock viktigt att utgångspunkten ska vara en sån kort sjukskrivning som möjligt och återgång till arbetet så fort som möjligt. Fru talman! Många unga med funktionsnedsättning som får aktivitetsersättning deltar inte i insatser som syftar till att öka chanserna att få arbete eller börja studera. De får inte den hjälp de behöver för att aktivera sig utan blir istället inaktiva och hamnar längre och längre ifrån arbetsmarknaden. De här unga riskerar att få låg inkomst hela livet och i förlängningen en mycket låg pension. Människor som har sjuk- och aktivitetsersättning måste få bättre förutsättningar att bryta sitt utanförskap. De ekonomiska trygghetssystemen måste alltid uppmuntra fler att gå till jobb eller utbildning och genom det få ett sammanhang och en egen försörjning. Med anledning av de anföranden som har getts tidigare i den här debatten så tror jag ändå, fru talman, att det är viktigt att säga att hela den skattereduktion som regeringen vill införa med de som har sjuk- och aktivitetsersättning finns även med i det budgetförslag som Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna har lagt som ett budgetalternativ. Här finns alltså inga konflikter. Även om vi har hört att Socialdemokraterna och Miljöpartiet i sina anförande på ett desperat sätt vill hitta på en sådan. Att vi därutöver sänker skatten för de som arbetat och har arbetat försämrar förstås inte villkoren för några andra. Det stärker istället arbetslinjen. Det ska löna sig att jobba samtidigt som trygga villkor ska gälla för de som inte kan arbeta. Den som jobbar får 150 kronor mer i månaden i skattesänkning med vår budget. Medan den som har sjuk- och aktivitetsersättning får 850 kronor mer per månad i skattesänkning. Vi tycker att det är rimligt att det blir mer lönsamt att arbeta. Och här skiljer vi oss från regeringen. Tack. Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts dels av Mattias Vepse, Socialdemokraterna, dels Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Ordet för replik går då först till Mattias Vepse. Varsågod. Tack fru talman för ordet och tack Mattias Karlsson för ett fint anförande. Jag var snabb på knappen där. Jag fick en fråga, varför du är så snabb och du måste lyssna först. Och det skulle jag gjort. Jag vill ändå säga så att jag uppskattar att du lyfter fram vikten av en sjukförsäkring. Lyfter fram vikten av att föra en politik för de som behöver vårt samhällets stöd allra mest. För funktionsnedsatta och för den som hamnar i, ja, som får en sjukdom och behöver samhällets stöd. Jag uppskattar också att du nämner Claes Janssons utredning och de förbättringsförslag som ligger på bordet. Men jag var inte så snabb på knappen ändå, visar sig, därför att du nämner ju inte de andra förslagen som vi idag ska rösta igenom. Så jag läser upp dem snabbt. Det handlar om ökad flexibilitet vid prövning 365 dagar. Förändrad arbetsförmågeprövning vid 62 års ålder för sjukpenning, alltså en äldreventil som gör det möjligt för fler äldre att enklare få sjukpenning. Mer flexibel förlängning av arbetstid för deltidssjukskrivning, vilket möjliggör att fler som ska rehabiliteras faktiskt får enklare att rehabilitera sig den tid man tillsammans med arbetsgivaren anser vara bäst för att komma tillbaka snabbt i arbete. Lättnader i sjukpenningen för behovsanställda. Som jag lyfte i mitt anförande så är det idag oerhört vanligt för unga framför allt. Eller i välfärdsyrken att man får de här korta kontrakten, sms-anställningar, påhugg över dagen i stort sett. Och där du trots att du betalar skatt på din lön inte kvalificeras till sjukpenningen. Alltså en väldigt, väldigt viktig förbättring för väldigt, väldigt många LO-yrken.
Och inte minst så höjer vi ju inkomsttaket i sjukförsäkringen. Frågor som jag då återigen inte hittar stöd för, varken i den gemensamma budgetreservation som den presenterar eller i budgetmotionen från Moderaterna, utan tvärtom, där föreslås ju neddragningar och att man säger nej till alla dessa förslag. Frågan lyder, vilket är ditt favoritförslag av det jag precis har läst upp? Tack för det, och jag vill påminna om att samtliga talar via talmannen, vilket gör att du blir inte rätt ord. Då går ordet för replik till Mattias Karlsson i Luleå. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande, och tack för möjligheten att få diskutera det här med ledamoten Vepse. Det är ju uppenbarligen så att det är den regering som har suttit nu under nästa 8 års tid som står och är ansvarig för det som vi har sett hända med sjukförsäkringen. Och det är också uppenbart att den här regeringen har också successivt monterat ner det som har varit tanken med sjukförsäkringen. Att se till att de som har en arbetsförmåga ska ha möjlighet att komma tillbaka till arbete. Och de som inte har en arbetsförmåga, de ska ha rätt till sjukpenning. Men successivt så är ju det nedmonterat i Socialdemokraternas Sverige idag. Och jag tycker att det finns mycket i det som regeringen har arbetat med bara sista året som visar på hur allvarligt läget är. Jag tycker att det är oerhört viktigt med den rehabiliteringskedja som vi har haft i Sverige nu under ett flertal år. Och jag tror ju att den också har gett en signal till myndighet Sverige att inte bara administrera sjukskrivningen i form av att man betalar ut ersättning, utan rehabiliteringskedjan är också en kedja som gör att det finns hålltider i sjukförsäkringen som gör att vi från samhällets sida ser till att det finns insatser för de personer som hamnat i en sjukskrivning och att de rehabiliteras och får tillbaka sin arbetsförmåga. Men i övrigt så har ju ledamoten tidigare i anförandet och även nu försökt också måla upp en konfliktyta som inte finns i dagens votering på det här utgiftsområdet. Tack. Tack för det. Slutreplik, Mattias Vepse, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Mattias Karlsson, Moderaterna, för ett intressant svar. Jag noterar att jag fick ingen favoritreform uppläst här, utan snarare ett försvarstal för rehabiliteringskedjan, vilken vi inte har avskaffat, utan vi har ju justerat den, tagit bort och filat ner de värsta kanterna så att fler får den här rehabiliteringen och möjligheten att komma tillbaka. Vi ser ju att de som jag läste upp här, de som är deltidsanställda som inte har rätt till sjuk, att ens kvalificera sig in, får möjligheten. Att vi gör ett undantag för äldre som drabbas väldigt hårt och så vidare. Bra politik, men oroande att ledamoten Karlsson inte kunde stå upp för den här politiken som ni idag ska rösta igenom och säger er Moderaterna stå för då som en möjlig framtida regeringspolitik. Jag har en sista fråga och det gäller trygghetspensionen. En möjlighet för äldre att få sjuk- och aktivitetsersättning i slutet av yrkeslivet utan att tumma på sin egen pension. Hur ställer sig Moderaterna till trygghetspensionen egentligen? Tack. Slutreplik, Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag tror inte att det är ett bra sätt att gå tillbaka till situationen som var före 2006, där vi gömmer undan människor i en förtidspensionering, vilket det här förslaget kommer att innebära. Vi ska ta tillvara varje människas möjlighet och arbetsförmåga även i slutet av arbetslivet. Vi vill ju att människor ska jobba så länge det bara är möjligt ifall det finns en arbetsförmåga. Då tror jag att det är oerhört viktigt att även klara av att göra en omställning senare i livet. Så jag tror inte att det är en politik som skapar och tar tillvara på människors möjlighet att kunna bidra även senare i yrkeslivet. Så jag är skarpt skeptisk till det förslaget och jag tror att vi kommer att få se en utförsäkring och förtidspensionering som inte vi vill ha. Tack, och då var det replikskiftet avslutat.
Ordet för replik går då till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack för talman och tack Mattias Karlsson. Nu, jag tycker att det är viktigt att vi som politiker och ledamöter här i riksdagen inte skyller ifrån oss. Utan det är mycket väl så att det är alliansregeringen som har gjort om sjukförsäkringen så att 90 000 upp till 100 000 blev utförsäkrade. Det är mycket väl så att S och MP tillsatte mål som skapade stora utförsäkringar vid de tidsgränserna om dag 180 och dag 365. Min fråga till Moderaterna, vad är syftet att skylla ifrån sig på varann? Är det inte bättre att agera nu när det är på det här sättet och rösta för att det inte ska vara så? Istället för att säga att det är ni som har sett till att det har blivit så. Så då tänker vi strunta i att göra något åt det. Utan vill man göra något åt det så ligger ju ett förslag nu på bordet. Och den tycker Moderaterna är fel. Och sen så undrar jag också hur Moderaterna tänker om det här med att man inte ska kunna få slippa omställning vid 62 års ålder eller vid 61 års ålder när pensionsåldern för väldigt många grupper i tunga yrken är den typen av ålder. Det enda som händer är att man får en väldigt låg pension. Det är inte alls en förtidspension som det var sen förut som det handlar om, utan det handlar om att man inte som 62-åring eller 61-åring ombeds att bli ingenjör och ställa om ifall att man inte kan jobba på bygget längre. Där man prövas enbart mot den bransch man jobbar i. Det finns redan i dagens system med andra tidsgränser. Varför skulle man inte kunna göra så och skapa en ventil för den som är 62 år? Både för samhället och den enskildes skull. Tack. Då går ordet till Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det blir lite lustigt att få en fråga omkring varför man skyller ifrån sig och anklagar andra när hela ledamoten Gabrielssons anförande handlar om att skylla på alla andra. Jag tänker att ibland kan det ju vara lite svårt naturligtvis att se in åt sig själv och se hur man kan anamma en debatt här i riksdagen. Vad gäller garantipension så är det ju inte så att man tvingar någon att bli ingenjör som har jobbat inom handeln. Det är inte en sån omställning som det är frågan om, utan att man ändå prövas mot hela arbetsmarknaden och har möjlighet naturligtvis att se vilka jobb är möjliga att ta för mig. Och det är ju inte bara så heller att det är så att det är inom samma bransch, utan det är ju samma arbetsgivare. Så det gör ju det än mera svårt. Jag tror inte att vi ska ha ett system som försöker glömma och gömma människor som kanske har möjlighet att kunna ta ett arbete. För då hamnar vi i samma situation oavsett om det kallas förtidspensionering eller garantipension. Att vi glömmer bort de här människorna och inte låter dem få vara delaktig i det sammanhang som ett arbete kan vara. Jag tror att det är jätteviktigt att vi alla har ett socialt sammanhang att vara i. Det mår vi alla bra av, även om man är 62 år. Tack för det. Slutreplik. Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Det är hemskt bra om moderata ledamoten kan lägga fram sina önskemål på mig också. För att det handlar ju om att säga vad vi tycker är fel i Vänsterpartiet i de olika systemen. Och vad ni röstar och vad Socialdemokraterna har gjort och röstar. Det är så det ser ut. Vänsterpartiet har lagt hemskt bra förslag hela tiden, så att det är svårt att ta åt sig. Då får jag på något annat område. Det handlar om att man är slut i kroppen. Och de branscher man prövas mot är branscher där kroppsarbete behövs oftast. Som det ser ut är det faktiskt så att det är mot den egna arbetsgivaren i sjukpenningen. Därför att det är en kortsiktig
omställningsförsäkring. Medans i sjukersättningen som är mer långsiktig så prövas man hela branschen. Så att det stämmer inte riktigt det som Moderaterna sa fram här. Frågan är, varför avvisar ni alla förbättringar om ni tycker att det är viktigt att stärka sjukförsäkringen? Tack. Slutreplik, Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande. Ja, vi säger också vad vi anser är fel hos andra. Och det upplevde jag att jag gjorde i mitt anförande. Där jag pekade på de problem som finns i sjukförsäkringen med under nuvarande regering. En regering som har suttit i nästan 8 år och som successivt har monterat ner arbetslinjen och sett till nu att vi än mer ska gömma och glömma människor som kanske har en arbetsförmåga och komma tillbaka. Jag tror att det är oerhört viktigt att vi har en möjlighet att nyttja varje individ som har en möjlighet att kunna ta ett arbete. Och därför är det så oerhört synd att ledamoten Gabrielsson alltid pratar bara om att förstärka systemen för att betala ut ersättning till de som är sjuka istället för att prata hur ska vi få dem rehabiliterade och tillbaka till arbetslivet. Tack för det. Och då var också det replikskiftet avslutat och samtliga replikskiften med anledning av anförandet avslutade. Och ordet för anförande går då till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag debatterar idag som sagt utgiftsområde 10, ekonomisk trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning. Och jag vill börja med att yrka bifall till utskottets förslag till beslut i punkt 1 och även till utskottets förslag till budget i punkt 2. Fru talman, under livets gång kan det hända vem som helst. Ung som gammal, högavlönad som lågavlönad, man som kvinna, att man råkar ut för en sjukdom eller en olycka som gör att arbetsförmågan blir nedsatt. För mig och för Sverigedemokraterna är det självklart att det ska finnas en välfungerande sjukförsäkring i de situationerna. Lika självklart måste det vara att det finns tillgång till god vård och rehabilitering under den här perioden. Såväl som flexibla lösningar anpassade för individens situation för att steg för steg utifrån sina egna förutsättningar få stöd att återgå i arbete i den mån det är möjligt. Tyvärr har detta inte varit självklart i praktiken i Sverige. Och det har funnits stora brister inom sjukförsäkringen vad gäller styrningen. Och utförsäkringar av personer efter 180 dagars och 365 dagars sjukskrivning sköt i höjden. Lavinartat efter att den socialdemokratiska regeringen med stöd av Miljöpartiet tillträdde. Man satte upp ett siffermål för hur många dagar man får vara sjukskriven. Och sjukförsäkringen blev en inkomstkälla. Regeringens styrningar och signaler till Försäkringskassan har lett till fyrkantiga och hårda bedömningar trots att regelverket inte har förändrats. Det har lett till utförsäkringar av svårt sjuka personer med såväl cancer, epilepsi, svår psykisk ohälsa, ME och mycket mer. Och variationerna mellan regionerna har också varit enormt stora. Men efter att regeringen fått mycket kritik från flera håll, bland annat från Sverigedemokraterna, för hur de har skött sin styrning och målstyrning kring detta ändrades målformulering i regleringsbrevet med ett förtydligande att målet att få ner antalet personer som är sjukskrivna ska uppnås med förebyggande arbete, stärkt rehabilitering och bättre samarbete. För det är där fokus måste ligga. Vi kan inte få ner antalet sjukskrivna personer genom att utförsäkra dem. Det måste ju ske genom att människor faktiskt får hjälp och att vi också förebygger så att färre insjukna. Och fru talman, idag är psykisk ohälsa den vanligaste orsaken till sjukskrivning. Detta är en djupt oroande utveckling. En stor problematik är utmattningssyndrom och utbrändhet, framförallt inom offentlig sektor, och det drabbar också framförallt kvinnor. Samtidigt har inte regelverk och expertis anpassat sig till den här typen av problematik. Och vi har kunnat läsa i media hur flera jurister gett skarpt kritik till att människor med psykisk ohälsa fått avslag för att det inte gått att hitta objektiva fysiska bevis. Regeringen har också skapat arbetsförhållanden som leder till att människor slits ut till den grad att det leder till psykisk ohälsa. Och sen när de ansökt om sjukpenning har de fått avslag
för att det inte går att bevisa den psykiska ohälsan. Och inte sällan har samma personer sedan fått besked från Arbetsförmedlingen att de är för sjuka för att kunna få ett jobb. Och som ett extra brev på posten förlorar de sin sjukpenningsgrundade inkomst. Så får det bara inte gå till. Vi Sverigedemokraterna vill därför fortsätta verka för en trygg och rättssäker sjukförsäkring till skillnad från otrygga utförsäkringar. Och både sjukförsäkringen och arbetsskadeförsäkringen måste bättre anpassas efter psykisk ohälsa. Det är också av väldigt stor vikt med förebyggande insatser innan sjukskrivningen blir ett faktum. Och en viktig åtgärd som visserligen ligger i något annat utgiftsområde men som påverkar sjukskrivningarna är att genom det här budgetförslaget från Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna kommer vi äntligen avskaffa de delade turerna inom äldreomsorgen. Och vi sätter också till extra resurser till Arbetsmiljöverket för att titta just på arbetssjukdomar och problem med psykisk ohälsa. Och det är av stor vikt att människor faktiskt får en möjlighet till rehabilitering, vård, stöd och hjälp för att bli friska. Istället för att ett avslag kastas i ansiktet innan man fått möjligheten att bli frisk. Fru talman, under mandatperioden har vi också drivit på för en mer human ekonomisk situation för långtidssjuka och personer med funktionsnedsättning. Och vi budgeterade för att höja nivån, garantinivån i sjukersättningen innan regeringen gjorde det. Vi budgeterade för att stärka bostadstillägget innan regeringen gjorde det. Och när vi gjorde det så röstade Socialdemokraterna nej till det. Vi föreslog konkreta förändringar i rehabiliteringskedjans dag 180 och dag 365 innan regeringen gjorde det. Vi föreslog också förändra bedömning om arbetsförmåga för personer som har nära till pensionen innan regeringen gjorde det. Och symptomatiskt för denna socialdemokratiska regering har ju varit att ligga flera steg efter. Men mycket bättre med ett steg efter än inget steg alls. Så att flera av dessa förslag nu finns med i budgetpropositionen är naturligtvis väldigt positivt. Så jo, Ida Gabrielsson från Vänsterpartiet, flera av de förslag som vi drivit på under mandatperioden, de finns ju med för att de nu också finns med i budgetpropositionen och de kommer att gå igenom. I också det budgetförslaget som finns från oss Moderaterna och Kristdemokraterna. Och viktiga åtgärder som finns i det här budgetförslaget är ju att ekonomin för personer som uppbär sjuk- och aktivitetsersättning kommer att stärkas. Genom att vi både sänker skatten på sjuk- och aktivitetsersättning med cirka 10 000 kronor om året, cirka 800 kronor i månaden. Samtidigt som vi stärker garantinivån med cirka 1 000 kronor i månaden och taket i bostadstillägget höjs. Sammantaget innebär så detta en stärkt ekonomi på närmare 20 000 kronor om året i snitt för den här gruppen. Och det är väldigt viktigt att det framgår nu när vi haft en lite vissa skeva inlägg och skev debatt kring detta. Att det framgår att den här budgeten satsar verkligen på den här gruppen. Och de här förbättringarna de kommer att gå igenom. Att Socialdemokraterna vill framställa som att ekonomin för de här människorna skulle försämras är väldigt beklagligt. Och skapar bara missförstånd och oro bland de här grupperna. Det är även positivt att det kommer ske en förändring i bedömningen dag 365 i rehabiliteringskedjan. Det innebär kortfattat att människor som är inne i en rehabilitering och där det ser ut att de har en möjlighet att kunna återgå till sin arbetsgivare inom 550 dagar ska få en chans att göra det utan att behöva ställa om eller utförsäkras. Det är dock viktigt att de här personerna faktiskt får den hjälp och det stöd som behövs i den här processen och inte lämnas utan åtgärder. Fru talman, vi har också varit kritiska till en höjning av pensionsåldern med hänvisning till att alla har olika förutsättningar. En del vill och kan och ska självklart få goda möjligheter att arbeta så länge man vill och kan. Men andra har slitsamma arbeten och som påverkar hälsan där det inte är möjligt att arbeta högre upp i ålder. Därför tycker vi att det inte är mer än rätt att det också införs större möjligheter för den här gruppen att kunna beviljas sjukersättning genom att endast prövas mot sin arbetsgivare. Alltså det som statsråd Ardalan Shekarabi benämner som trygghetspension. Fru talman, det finns också fler förslag som är positiva. Bland annat med flexibla lösningar vid deltidssjukskrivning. Att kunna vara sjukskriven en hel dag och kunna arbeta en hel dag istället för att slå ut det på veckan.
Och där skulle ytterligare steg behöva tas och ta bort de här fasta tidsgränserna på 25%, 50% och 75%. Det har vi lagt fram flera år, också andra partiet, men det har Socialdemokraterna konsekvent röstat nej till. Det skulle göra det ännu mer flexibelt och bra. Och sammantaget är det som sagt positivt att det tas ytterligare steg för en mer human och hållbar sjukförsäkring, men mycket mer behöver göras. Framförallt inom förebyggande arbete och rehabilitering och vad gäller psykisk ohälsa. Och vi kommer följa den här utvecklingen noggrant. Och med det vill jag tacka utskottet för god samverkan, både ledamöter och utskottskansliet, och tacka talmanspresidiet och kammarkansliet och alla andra för ett väldigt gott riksdagsår. Och jag önskar också alla en riktigt god jul och gott nytt år. Tack! Tack, och vi önskar detsamma. Då har replik begärts av dels Mattias Vepse, Socialdemokraterna, dels Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Ordet för replik först då till Mattias Vepse, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman, och tack till Julia Kronlid för ett fint anförande. Och som vi hörde så är det ju återigen så att vi idag är ganska överens om väldigt mycket. Till skillnad från tidigare inlägg så håller du dig ju till de förslag som ligger på bordet och står ju för dem. Så håller sig ledamoten till de förslag som ligger på bordet, läser upp dem och står för dessa förslag. Jag tycker det är en positiv sak, och det ska Sverigedemokraterna Julia Kronlid ha beröm för. Däremot så blir jag ju lite fundersam, därför att när tidigare talare har svarat på frågor som jag har ställt om huruvida förslagen som ligger i budgeten är någonting som partierna står för, så är det ju väldigt olika svar som kommer fram här. Man skulle kunna säga att några är steget före och andra är steget efter utvecklingen, kort och gott. Jag tänker fråga Sverigedemokraterna och Julia Kronlid, på vilket sätt ska vi kunna lita på Sverigedemokraterna? På vilket sätt ska vi kunna lita på att de förbättringar som nu genomförs får vara kvar i framtida processer? Tack, Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Ja, hur man ska kunna lita på? Ja, ledamot Mattias Vepse sa tidigare att bland annat jag har sagt att lägg fram de här förslagen så kommer vi rösta för dem. Nu lägger ni fram de förslagen och vi kommer rösta för dem. Så på det sättet så har jag ändå kunnat lita på det ordet. Sen är vi tre olika partier. Det tror jag Mattias Vepse också vet, att i olika sammanhang när ni har försökt och samverka med andra partier, så är det tre, har varit olika partier med olika viljor. Och det har ju nu inte gått så jättebra alltid i de samverkan heller. Men i vårt samverkan tycker jag det har fungerat bra. Vi är tre olika partier, vi kan ha lite olika perspektiv, olika viljor, men vi har kunnat ändå enas om de väsentliga sakerna, och nu så kommer de här förslagen att gå igenom. Det handlar ju om att ge och ta och att kunna samtala, och jag tycker att det har fungerat väldigt, väldigt fint och bra. Så, och vad gäller framöver så kan inte jag stå här och säga nu vad som ytterligare kommer att hända, men jag vet att det finns några områden som vi alla tre partier, Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna, tycker är väldigt viktigt. Och det är bland annat den psykiska ohälsan som är väldigt oroande. Där måste det mer göras. Det är det förebyggande arbetet. Där har regeringen fått kraftig kritik från Riksrevisionen. Och där skulle jag vilja fråga Mattias Vepse, vad kommer regeringen göra för att stärka det förebyggande arbetet? Och arbetsmiljöförhållandena som är så fruktansvärt dåliga idag inom offentlig sektor och som verkligen går ut över kvinnor. Det borde vara en jämställdhetsprioritering från Socialdemokraterna, som verkligen inte har skötts väl. En annan sak är ju vård och rehabilitering. Där behöver också mycket, mycket mer göras istället för att människor lämnas utan åtgärder. Och vad kommer Socialdemokraterna? Det är någonting som är väldigt viktigt för oss. Kommer Socialdemokraterna göra någonting åt det? Tack. Slutreplik, Mattias Vepse, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman, och tack Julia Kronlid. För oss socialdemokrater så råder ju inget tvivel om att ett fackligt politiskt arbete är oerhört viktigt för att komma till bukt med de arbetsmiljöproblem som vi ser. Därför så har vi ju kammaren här
försökte rösta för att ge arbetsmiljöinspektörer tillträde eller regionala skyddsombud tillträde till arbetsplatserna, vilket Sverigedemokraterna då röstade emot. Ett sätt att faktiskt se till så arbetsmiljöarbetet fungerar på arbetsplatserna ute över hela landet. Så att facklig politisk samverkan är väl svaret på den frågan, och det ska vi förstärka och fördjupa. En annan oro jag känner apropå framtiden, eller om vi backar ungefär 5 minuter tillbaka eller 8 minuter, det är ju den här idén om att trygghetspensionen, alltså en satsning för landets äldre och ofta i slitsamma yrken, LO-yrken, inte ska ha en ventil. Därför att ett trygghetspension är att utförsäkra och gömma undan människor i våra försäkringssystem. Hur ser Sverigedemokraterna på det uttalandet? Kommer vi få en trygghetspension på plats? Tack för det. Slutreplik, Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, ledamot Mattias Webse, för frågan. Ja, det här förslaget om trygghetspension finns ju med i budgeten. Och det är ju inget parti som... vi har ju samma budget, det är samma förslag. Det är inget parti som har sagt röstat emot det. Så kan man ha, som sägs, rösta emot det. Men däremot kanske man kan ha lite olika ingångar och syn på hur det ska fungera framöver. Att människor inte ska, som kan arbeta, ska pensioneras i förtid för att man inte orkar anstränga sig att hjälpa de här personerna. Men det finns ju med, och det är ingen som vi kommer rösta igenom det här idag. Men jag kan heller inte låta bli att benämna det här med arbete, fackligt arbete och skyddsombud. Det vi ställer oss kritiska till i Sverigedemokraterna, det är att bara socialdemokrater får vara skyddsombud. Vi tycker faktiskt att alla ska få en möjlighet att vara det. Där tycker vi att det kanske är en förändring. Men arbetsmiljöarbete är väldigt viktigt. Vi satsar också extra pengar på Arbetsmiljöverket. Och det har vi föreslagit i många år som Socialdemokraterna röstat nej till. Tack för det. Då var det replikskiftet avslutat. Och då går ordet för replik. Det finns en replik kvar för Julia Kronlid. Det är replik från Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Julia Kronlid. Det som Vänsterpartiet tycker är viktigt, förutom att inte skylla ifrån sig, då, det är att man ska stå för det man själv gör. Och Vänsterpartiet har ju haft de här förslagen, och vi har flera till också i vårt budget ända sedan de här förändringarna har skett i olika former. När jag tittar på om Socialdemokraterna skulle stått och svarat Vänsterpartiet på det sättet som de borgerliga partierna hade gjort här, så skulle Vänsterpartiet varit hemskt tydliga mot dem. Vänsterpartiet säger regeringen har gjort fel, Socialdemokraterna och Miljöpartiet har satt de här målen, Alliansen har gjort det här. Men Sverigedemokraterna, ni är hemskt vekryggade inför den borgerliga Moderaterna och de borgerliga andra borgerliga partiernas politik. För tittar man i deras budget så avvisar de alla förbättringar utav sjukförsäkringen som läggs fram. Hur tänker Sverigedemokraterna om man menar allvar att man vill prioritera sjukförsäkringen? För nästa gång, om ni ska vara höga nationalisterna ihop, då har ni inte Vänsterpartiet där i bakfickan som har fixat att regeringen lägger fram förslag och utredningar som de själva har gjort. Ska Moderaterna tillsätta de här utredningarna? De som sa här att det var inget problem, man skulle ställa om man var 62. Det var inget bra med trygghetspension. Är det Moderaterna som ska fixa ersättningarna som avvisar varenda förbättring där? Och Sverigedemokraterna själva står och säger att man inte vill ha en funkeskatt eller extra skatt för sjuka. Vänsterpartiet är det enda partiet som tar bort skatten, den extra skatt på sjukpenningen som betalas. Sverigedemokraterna i sin egen budget gör en omfattande jobbskatteavdrag som ökar skillnaderna enormt för både sjukpensionärer och personer med sjukpenning. Hur är det, rimmar det med din politik? Tack för det. Då går ordet till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Ida Gabrielsson för frågorna, så jag får chans att prata om det som jag brinner för. Och jag måste också säga att jag beundrar det engagemanget som Ida Gabrielsson har. Och jag tror att ledamot Ida Gabrielsson också vet att jag också har ett väldigt stort engagemang för de här frågorna. Och kalla Sverigedemokraterna för veka i detta? Nej, tack. Vi har varit med och drivit på för den här regeringen. Jag har ju varit med och skrivit motioner och yrkande och drivit på regeringen framför. Också, det har Vänsterpartiet också gjort, men Sverigedemokraterna har varit väldigt aktiva i den processen.
Och nu ligger de här förslagen på bordet och inte ett enda av de förslagen kommer röstas ner idag. Inga försämringar på sjukförsäkringen går igenom i det förslaget i Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna står för. Och så kallar ni Sverigedemokraterna för veka. Det är inte korrekt. Det är ju omfattande förbättringar också som går igenom för dem med sjuk- och aktivitetsersättning. Det går ju nu igenom en rejäl skattesänkning för personer med sjuk- och aktivitetsersättning och en höjning av garantinivån. Och det har ju vi föreslagit i flera år och nu äntligen går det igenom. Det är inte vekt. Det är starkt att ha varit med och få driva på och påverka den utvecklingen. Och så att nej, att det här jobbskatteavdraget som görs på 150 kronor, det är väl bra att även de som jobbar får en skattesänkning och att de som har sjuk- och aktivitetsersättning får en skattesänkning. Båda de här grupperna gynnas i budgeten och också pensionärerna får en skattesänkning. Så att vi har varit med och drivit på och de här förslagen kommer gå igenom. Och det är väldigt positivt. Tack. Det är absolut inte vekt. Tack för det. Slutreplik. Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Vänsterpartiets synvinkel är hemskt svagt. Att man inte lyckas sänka skatten eller ta bort den straffskatt som personer med sjukpenning betalar. Men i Sverigedemokraternas egen budget ska man få 800 till 1600 i jobbskatteavdrag. Samtidigt som man inte rör en krona till de som har sjukpenning i skattesänkning. Frågan är ju om man tycker, ska de som är sjukpensionärer eller har sjukpenning betala mer? Ska de betala mer än dig och mig i skatt? Det är det som är frågan. En större andel av sin inkomst i skatt. Vänsterpartiet tycker inte det. Sverigedemokraterna tycker det. Det tycker jag är fel. Och sen handlar det om, tror Sverigedemokraterna att Socialdemokraterna har gått, att det är Sverigedemokraterna man har förhandlat med? Det är Vänsterpartiet som har ställt kraven och alla krav som är med har funnits på vår lista och det är jag själv som lyfter dem i samtalen. Tyvärr tror jag inte att det är Sverigedemokraterna som de har tagit intryck av, utan där sitter era kompisar och där har ni inte fått igenom ett enda förslag. Tack för det. Det går bra att titta på klockan. Då går ordet för slutreplik till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Ja, men nu var det ju inte Vänsterpartiet som lyckades samla majoritet för budget, utan det var ju Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna som lyckades samla majoritet för budgeten. Och där finns de här förbättringarna och där sänker vi skatten för personer med sjuk- och aktivitetsersättning. Vi inför inte någon ytterligare skatt, utan vi sänker skatten för dem med sjuk- och aktivitetsersättning. Och det är en av de största satsningarna som vi har i budgeten och jag tycker det är positivt. Och det är ju, och att man också höjer garantinivån. Och det är någonting som vi har föreslagit under flera års tid. Socialdemokraterna har röstat nej och nu kommer det att gå igenom. Och det är bra att Vänsterpartiet har drivit på de här frågorna, men det har också vi i Sverigedemokraterna gjort. Och vi har varit med och bidragit till också att de här förslagen idag kommer att röstas fram. Och vi kommer att fortsätta följa den här utvecklingen med sjukförsäkringen så vi också satsar på förebyggande arbete och rehabilitering och vård och stöd så att människor faktiskt också kan få bli friska. Tack för det. Då var det replikskiftet också avslutat. Och då går ordet för anförande härnäst till Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Alla ska leva med tryggheten att det gemensamma bär när du inte förmår det själv. Kristdemokraternas förslag på det här utgiftsområdet, ekonomisk trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning, finns utförligt redovisat i vår kommittémotion, men jag yrkar här och nu bifall till utskottets förslag till beslut. Kristdemokraternas utgångspunkt är att socialförsäkringarna ska bidra till en ekonomisk trygghet oavsett när och var i livet du befinner dig. Du ska alltid kunna lita på att det gemensamma bär när den förmågan inte finns hos dig själv. Samtidigt tror ju vi att det finns väldigt mycket mer som kan göras för att fler inte ska behöva bli sjuka. Jag tänkte bara ta några förslag som spelar in, tror jag, på hälsan här i landet.
Vi vet exempelvis att familjernas frihet att själva få bestämma över sitt helt unika familjepussel är viktigt för föräldrarnas hälsa. När dubbeldagarna infördes av Kristdemokraterna under alliansregeringen så ledde det å ena sidan till att papporna som annars sällan tar ut föräldrapenning gör det. Men forskningen visar ju också att dubbeldagarna haft stora positiva effekter på nyblivna mammors psykiska och fysiska hälsa. Vi tror att en större ekonomisk frihet ger större trygghet, särskilt bland barnfamiljer och låginkomsttagare. Vi menar också att de här första stegen som tas i med den budget som KD, M och SD gjort upp om en nationell vårdförmedling, vi vill ju sedermera se till så att man förstatligar sjukvården. Det möjliggör ju för människor att få vård i tid och att man också kan få en likvärdig vård över hela landet. För de vårdköer som eskalerat under den här nuvarande regeringen, det skapar jättestora påfrestningar, inte bara på den enskilde utan också på de nära och kära. Fru talman, vi kristdemokrater välkomnar höjningarna av garantinivån för dem med sjuk- och aktivitetsersättning. Vi har redan tidigare här i riksdagen påtalat att det här är en utsatt grupp som bedöms sakna arbetsförmåga och som halkat efter ekonomiskt och som hamnat i en ytterligare utsatthet. Därför la vi redan förra året fram ett förslag i vårt budgetalternativ om att höja garantinivån. Det var inget gehör då, men nu får vi till en höjning och det är en rejäl höjning som dessutom kopplas med skattesänkningar och förbättringar av bostadstillägget. Och det här känns jättebra och det är väldigt viktigt. Sjukersättningen ska fungera som en trygghet för de som under en överskådlig framtid saknar arbetsförmåga. Och då konstaterar vi kristdemokrater att sjukersättningen inte alltid finns för de som verkligen behöver det. Och den gäller framförallt personer som börjar närma sig sin pension. Kristdemokraterna är därför positiva till det som har döpts till trygghetspensionen. Men vi är inte positiva till själva ordet. Vi skulle hellre vilja att den heter trygghetsersättning. Bland annat av det skälet att vi tror det är viktigt att man håller isär pensionssystemet från socialförsäkringssystemet. Så därav att vi har döpt om den till trygghetsersättning. Men det här är en ersättning som ska fånga in de människor som haft ett långt och slitigt liv och som därför inte förmår att arbeta längre och där omställningen och rehabiliteringen bedöms vara så oproportionerligt lång så i förhållande till den tid som är kvar till pensioneringen. Då är det bättre att man riktar nu en riktad ventil till de människorna så att de absolut inte ska behöva ta i anspråk sin allmänna pension med en lägre pension som följd när väl pensionsåldern kommer. Fru talman, under 2019 var ungefär dubbelt så många kvinnor i åldern 20-59 år sjukskrivna jämfört med män. Störst var skillnaden i åldersspannet 40-49 år. Nu finns det en rad olika studier och forskning som har försökt att förklara vad beror den här stora skillnaden på. Men det är svårt att säga och veta vad som egentligen är vetenskapligt belagt. Och många gånger så motsäger dessutom studierna varandra. Vi har därför föreslagit att man ger Statens beredning för medicinsk utvärdering, alltså SBU, tillsammans med någon annan lämplig myndighet i uppdrag att göra en systematisk litteraturgenomgång och sammanställning så att vi bättre kommer till rätta med, så att vi åtminstone vet vad är rimligt att anta. Avslutningsvis, fru talman, jag kan inte ens denna gång undvika att ta upp detta med behovet av ökad flexibilitet. Jag har nu gjort det i varje diskussion som vi har haft under den här mandatperioden. För redan 2015 så presenterade en utredning som hette Mer trygghet och bättre försäkring att vi behöver öka flexibiliteten, exempelvis vad gäller sjukpenningen. 25, 50, 75, 100%, det är de trappsteg som idag gäller när du ska få ersättning. Och då skriver utredningen citat: det skulle i vissa fall innebära att anställda som är sjukskrivna kan ta tillvara sin arbetsförmåga bättre. Det skulle kunna underlätta en stegvis återgång i arbetet. Slutcitat.
Och jag känner någonstans, är det inte dags nu att vi faktiskt tar tag i den här frågan så att vi får lite mer flexibilitet i det här systemet? För om du skulle vilja och känner att du kan med rehabiliteringsprocessen ändå jobba 10% mer, då förstår jag faktiskt inte varför vi inte skulle kunna ge den personen den möjligheten. Idag förvägras man den möjligheten och det tycker jag och Kristdemokraterna att det är orimligt. Tack så mycket. Tack för det. Och då finns det inte fler talare anmälda, så jag frågar kammaren om debatten med anledning av socialförsäkringsutskottets betänkande nummer 1, utgiftsområde 10, ekonomisk trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning, därmed avslutat. Svar till